Sändningen presenteras av Hej och mycket välkomna till Tegelberga golfklubb och till en plats som ärrats av istiden. Vi befinner oss i Alsta socken i Trelleborgs kommun, precis norr om landsväg 101, i en trakt som bär backlandskapets prägel, så till den milda grad att området fastställs vara av riksintresse. Det är således en klassisk kuperad golfbana i skånsk miljö med intressanta naturinslag där alltså spår av inlandsisen visar sig i form av de dödissjöar som finns lite här och var på banan. Dödisar blir liggande kvar efter avsmältningen och där isblocken en gång i tiden låg trycktes marken ihop och vi fick sänkor i naturen. Där bildades dödissjöarna. Det stora intresset för området ur historiskt perspektiv tillsammans med protester från naturvårdsföreträdare gjorde att banans tillkomst kom att präglas av en mängd överväganden där bland annat kärrhökens existens ansågs hotad. Till slut blev man överens och banan invigdes 1990 och glädjande nog finns kärröken kvar och dess ryttlande ovanför golfspelarnas huvuden en ganska vanlig syn. Än en gång varmt välkomna till Tegelberga Golfklubb och Tegelberga Open på Swedish Golf Tour 2018. Hej och än en gång mycket välkomna till Tegelberga Golfklubb, klubben som debuterar som tourarrangör genom Tegelberga Open. Och Tegelberga Open inleder en mycket, mycket hektisk och intensiv månad på den svenska golftouren för damer, Swedish Golf Tour. Det börjar här, det fortsätter i Norge den 21 maj och man kommer att spela på Flommen och på Ljunghusen den 25 och den 28 maj. Mycket finns att säga om den här banan, men när den kom till så var det under ett visst ståhej. Och om det vet Björn Ahlberg betydligt mer. Man hade lite naturintressen här och så trodde man att golfbanan skulle göra att för mycket påverkan på miljön och naturen. Men så var det faktiskt inte. Det visade sig att naturen mådde väldigt bra av att ha golfbanan här. Så att, jag läste om det, de här väldigt, väldigt berömda dödissjöarna ni har här, som är en kvarleva från inlandsisen i princip. Där hade man hittat väldigt massa skrot, men det kändes som en skröna, men är det så? Det stämmer helt faktiskt. Men min svärfar Håkan Hermansson som grundade klubben, han var noga påpekat att det var någon annans maskiner för han köpte marken. Men det var en massa harvar och plogar och den roligaste grejen man hittade var på en av dammarna i ettan, en Volvo Duett. Det är anmärkningsvärt. Är de så djupa alltså? Ja, tydligen. Mycket lera i botten så att de försvann väl där. Ja, nu har det funnits sedan 1990. Vad tycker du i jämförelse med andra skånska banor, han har på hjärtat? Jag tycker den är bra för den är kuperad fastän den är i Söderslätt som är ganska platt landskap. Grinerna är fantastiska faktiskt och jag gillar den. Den är utmanande, man kan ändå skåra. Om man har en riktigt bra dag så kan man skåra. Men vi har ju sett att man kan sätta upp den ganska utmanande för tjejerna här också. Tack Björn, det ska bli kul att se. Tack själv. En ny bana och en ny arrangör gör ju att man väldigt gärna vill fråga någon som kan om den här banan och hur den står sig i konkurrensen. Och vem kan inte svara på det bättre än klubbens pro, Kristoffer Wahlgren? Jag tycker den står sig väldigt bra. Den är ju byggd från grunden till att vara en mästerskapsbana. Och den är ju lång, utmanande och har små griner med små, jobbiga onduleringar på. Och denna veckan så har vi väldigt bra förhållande. De är väldigt snabba, jämna, ärliga grinerna och det sätter tjejerna på sin spets. Jag har faktiskt sett en hel del treputtar vilket för tanken till det här med stimpen, ju, det vill säga hastigheterna på grinerna. Ibland kändes det som att det måste finnas en gräns för stimpen, alltså det får inte vara för snabbt på en del av grinerna. Hur ser du på det? Det håller jag helt och hållet med. Det är ju, många av flaggplaceringarna är väldigt, väldigt utmanande och blir det för snabbt så kan man inte få bollen att stanna nära hål. Så bra slag ska premieras och bra puttar ska också ge schyssta resultat. Om du fick värdera Filippa Mörks 400 par i förrgår, vad säger du om den rundan? Den tyckte jag var väldigt bra. Och hon måste ha spelat väldigt stabilt och bra, skapat många chanser. Och därmed också förtjänat sin minus 4.
Ja, Isabella, med din bakgrund med allt spel utomlands, hur är det att komma hem och spela en tourtävling i Sverige? Precis lika nervöst. Precis lika, samma anspänning, och det är lika nervöst. Någonstans är det liksom prestationen i sig som man vill åt. Liksom. Så att det, ja, var man än ställer upp så är det samma vilja att göra så bra man kan. Liksom. I min värld så skulle du ha ett favorittryck på när du kommer hem, med tanke på att motståndet är i alla fall lite bättre utomlands. Men du känner inga sådana favorittryck? Nej. Absolut inte, skulle jag säga. Däremot så ska jag säga att jag trivs väldigt bra att spela hemma. Lite grann, det är lite mer trygghet. Man är hemma, det är Sverige liksom. Det är kompisar som är omkring. Och, så att, för min egen del så känner jag att det är ofta lite mer trygg känner mig i Sverige. Och hemma liksom. Och jag gillar att spela på svenska touren. Trivs jättebra. Då ska vi se hur det går idag. Lycka till, Isabella. Tack så jättemycket. Linda Westberg, en ny säsong är här. Vad har du förväntningar och vad är det du ser komma? Ja, den är ju lite upp och ner, det får jag säga. Jag testar ganska mycket nytt den här veckan. Och det, så det är mycket svingtankar i huvudet och det är väldigt, väldigt jobbigt att spela. Men jag har egentligen aldrig spelat med det, svingtankar just. Men nu när man gör förändringar och sådär så måste man våga testa det på banan. Så att det, för mig är det en testvecka, så att... Det är väl lite sådär med prestationen, men jag är inte så jätteintresserad av resultatmålet, utan det är mer liksom hur jag kan hantera mig själv på banan med de nya grejerna. Isabella Ramsey alltså i topp tillsammans med Filippa Mörk, 2 under par efter 36 hål, där den andra rundan var något tuffare än den första. I övrigt så är ju storfavoriten Linda Westberg också väl med, och sensationellt lite grann Maja Stark, amatör från området, plus 2 ligger på fjärde plats. Ja, där har vi läget efter 36 hål, och nu är det dags att ge oss ut i banan och vi tar upp spelet på hål nummer 8 på Tegelberga. Hål nummer 8 alltså är vi på, och här så har vi ju hemmahoppet Maja Stark, hål 8 alltså, ett par 5 hål som man ska försöka skära första vatten inte rejält, och det gör ju de här tjejerna. Hon har gått lite långt Maja Stark faktiskt, hon har kommit in i ruffen lite grann, men hon ska ha möjlighet att nå här. Ja, hon har lite tur där, för den studsar i vattnet och upp rikorsetterar och kommer upp nästan till green. Och istället då Linda Westberg, också i ett bra läge på fairway. Och det här hålet är en mönsbit för dem egentligen i den här vinden. Men skär det där lite grann och kommer till höger, ska inte vara några större problem ändå. Maja Stark då, som ju tyvärr såg lite tycker jag lite oinspirerat i det där slaget, gick alldeles för kort, och hon har mycket att göra innan hon ska få sin par. Linda då med ett ganska behagligt chipläge. Ja, lite långt tyvärr, och det där blir ingen lätt putt tillbaka. Trots allt en birdie putt, men den är lång. Ja, det där gör hon ju bra. Räddar sin par i alla fall trots allt. Starkt gjort, fin putt, och då Linda med sin birdie putt. Ja, hon tror att den ska falla mera. Jag tycker hon slår den där bra, men hon tror att den ska falla. Och även här får vi en par. Ingen birdie alltså. Lite besviken tror jag hon är på sitt inspel, sitt tredje slag. Och här kommer ledarinnan Filippa Mörk. Hon gör en jättetävling så här långt. Hon har slagit ett perfekt utslag. Och skär nog den där lite granna. Fast inte så mycket. Istället då Isabella Ramsey som ligger väldigt, väldigt fint, och slår, får en kanonträff. Ja, hon fick en kanonträff även igår då flaggan stod högt, och då stannade den precis på kullen och rullade tillbaka. Väldigt, väldigt retligt för hennes vidkommande. Och nu då Filippa Mörk som har exakt samma läge nästan som Linda Westberg hade, och gör precis samma sak faktiskt. Den här putten är i princip omöjlig. Och det handlar bara om att få den precis fram till kanten. Jag tycker att den kanske är lite hård, men det är så svårt. Och Isabella håller den lite för lågt. Skulle ha hållit upp den lite mer. Hon får kämpa för sin birdie när hon har slagit 2 så fina slag. Då ska vi ha den här birdieputten som Linda inte lyckades med. Och det gör inte heller Filippa, utan hon lägger den till höger. Linda lade den till vänster. Hon stöter den, drar den lite till vänster. Ja, det var en trist belöning tycker jag för 2 väldigt, väldigt fina slag. Och sen en retlig treputt från ett hopplöst läge på den här 8:e svåra grinen.
Och då har vi istället Linda nu i bunker på slaget, andra slaget ner i bunker. Det är ju lite synd, hon har ett bra utslag. Den där går att sänka för par. Och så har vi då där Maja verkligen var lite oinspirerad putt, och nu får hon jobba för sin par. Men hon klarar det. En härlig tjej med det finns, hon håller inte igen någonstans. Och ja, bra gjort Alinda, hon fixar också sin par. Jo, jag tänkte säga om Maja Stark, hon håller inte igen någonstans. Hon har visat väldigt stora prov på fin känsla runt grinerna. Och här då ett utmärkt utslag av Filippa Mörk. Hålet är 312 meter i en munsbit. Filippa hade drive och Isabella hade en spoon. Och här är ett jättebra läge. De har lagt upp sig perfekt, bägge tjejerna. Och här slår Isabella in den i stort sett. Penhaj har väl en 4 meter. Ja, hon kommer så fint bakom bollen, Filippa. Och lägger in den något närmare. Två väldigt fina birdie-chanser för Filippa och Isabella. Isabella börjar. Ja, hon har inte haft, jag vet inte hur många birdielägen hon har haft på de här första 9 hålen. Hon gör 9 raka par och har haft flera birdiechanser. Och till och med igelchanser då, som alldeles nyss på 8:an. Och istället då Filippa, en liten matchboll på något vis här. Ja, hon sätter den. Och istället så är det alltså Filippa som går från 9:an med en birdie, och det skiljer rätt många slag nu mellan de här två. Läget efter 9 hål, ganska oförändrat i toppen, och om en liten stund så kommer vi ut till 11:an och då följer vi upp tätbollarna igen. Sändningen presenteras av Filippa, du verkar ha fått en väldigt bra start på säsongen med fina insatser både i Jo och på Abbekås. Hur ser du på det? Nej, men spelet känns bra och så. Det märks att vinterträningen har gett ganska bra resultat. Så det känns jätteskönt. Så nu är det egentligen bara ut och spela mycket. Banan hemma i Karlstad har ju inte öppnat än, så det är ju ändå lite nytt att gå ut och spela på banan ändå. Och så det ska bli kul. Du har bara spelat 2 tävlingar på den svenska proffstouren tidigare. Och en vinst i Flommen förra året. Det är väldigt anmärkningsvärt. Nu går du ut i ledarboll tillsammans med Isabella Ramsey. Hur nära känns den andra serien? Gud, men det känns bra helt enkelt. Alltså, spelet känns stabilt. Så att det är bara ut och spela bra idag, så får vi se hur långt det räcker helt enkelt. Vadå spela bra? Ni spelade igår, du och Isabella. Ja, igår var det lite halvknackigt för min del, om man säger så. Och ändå höll du stången ganska bra. Jo, men det skulle jag säga. Det är väl det man måste göra. Ifall man känner att det inte riktigt är där, så får man ju försöka få i bollen i hålen då. Ja, vi har lite förändringar på ledartavlan. Linda Westberg har tagit in och är lika nu med Isabella Ramsey delar andra platsen. Eleanor Haag spelar utmärkt från Sigtuna. Och vi har också fått Isabella Daylert som började väldigt bra första 18, hade sämre andra 18, men nu är på gång igen. Men Eleanor Haag tror jag är 3 under par faktiskt första 9. Maja, det är ju lite av ett hemmahopp här med tanke på att din hemmaklubb i Abbekås är inte så långt härifrån. Hur har uppmärksamheten varit här lokalt med tanke på dina fina insatser så här långt i Tegeberg Open? Det har inte varit så jättemycket. Det har varit någon familjekompis som kollar på, några funktionärer som har sagt lycka till. Annars tror jag inte det är så mycket annorlunda. Så du får inte ut någon här jäklack idag? Det vet jag inte om. Jag tror han familjekompisen kommer igen. Så liten hejaklack blir det nog. Vad har du för känsla idag när du går ut? Nu går du ut i täten igen kan man säga. Ja, jag ska njuta. Fokusera väldigt mycket. Jag ska spela med Linda. Så det blir kul att se hur hon gör. Jag gör ju mycket för erfarenheterna. Så ja, lära mig mycket. Jag har inte så mycket press på mig själv känner jag. Här har vi 11:an. Det är ett väldigt svårt hål. Faktiskt blåser det ganska bra vind nu så man kan skära. Det är dogle vänster och det är 401 meter. Man har ett otäckt vatten till höger om det in. Man kan alltså skära den här vinkeln ganska ordentligt om man går över träden. Och det brukar de här tjejerna göra. Och det gjorde ju både Filippa och Isabella igår. Och de ska ha ganska bekväma avstånd. Men det är ett svårt andra slag. Filippa här med det andra slaget. Nu står flaggan kort. Det är mycket, mycket enklare än när den står lång. Då är det mycket, mycket svåra hål. Nu har man lite flera möjligheter att klara sig.
Isabella som ni har sett har missat sitt andra slag. Ett ganska svagt. Hon hade en jättelång drive men slog ett väldigt, väldigt klent inspel och har chippat in sig för sitt tredje slag och kan rädda par. Detsamma gör ju då Filippa som ligger ännu närmare. Ja, där fick Isabella par igen. Hade ju en mycket, mycket olycklig dubbelbogey på 10an Isabella. Så hon har alltså till 11an 10 par och en dubbel. Det är vad Isabella har radat upp och det ser vi här. Och Linda har också tappat lite grann. Eller nu har hon fortsatt att spela bra. Och Isabella Deilert är kvar där på sin... ja, det är delad 9:e plats nu faktiskt. Men Isabella Ramsey har nog antagligen tappat det här racet. Det där var läget efter 11 hål. Nu är det dags att ta oss an nya hål och vi kommer att gå ut till hål nummer 16 där vi tar upp de bästa bollarna igen. Maja Stark här på det 16:e efter en riktigt, riktigt bra drive. Och det där, det är hon inte nöjd med som ni ser. Men det var väldigt, väldigt bra drive. Och det här är ett långt hål, 383 meter. Men det blåser med även och därför har det här blivit en liten munsprit. Man kommer långt fram på sina drivar och det där gör ju Linda Westberg jätte, jättebra. Det känns för Maja. Ja, den är lite klen. Men hon får sin par. Och då ska vi se Linda Westberg som jag egentligen spelar de andra platsen just nu. För jag tror att det är ingenting som kan hindra Filippa Mörk från att vinna den här tävlingen. Ja, lite rättligt. Linda som brukar putta väldigt, väldigt bra. Och så har vi då ledarinnan. Också med en bra drive. Slår till den där riktigt bra. Det är till och med för bra. Det är lite uppför också så det är inget... Det är inga svåra inspel de har eftersom de har så väldigt bra driver. Det här är ju Isabella Ramsey med ytterligare en lång kanondrive mitt i banan. Har hon ett fint läge igen, men lite för långt. Jag tror inte att hon är nöjd med det där inspelet. Och nu Filippa med en ganska lång besvärlig putt. Ja, där känns hon lite feg. Hon var väldigt snabb i vändningen och en besvärlig parputt. Isabella Ramsey lite närmare, men ja, hon får sin par i alla fall. Men det räcker inte, hon skulle behövt göra birdie. Och i så fall så hade hon kanske kunna ta in lite slag. Det skiljer alltså 5 i det här läget. Knackar den på något konstigt sätt och hon gör faktiskt en treputt, Filippa. Det var länge sedan jag såg ett missat slag i den här tävlingen. Hon har gjort väldigt, väldigt säker. Nu får hon i alla fall en bogey och nåja, det skiljer 4 slag. Det är ju Maja Stark som har slagit in sig där och Linda har en lång putt. De gick för långt bägge två på 17, 140 meter och det här är svårt upp för det är långt. Har ju Linda bra i alla fall och fixar sin par. Ja då, båda tjejerna grejer där. Chip och putt, även om Linda hade 2 puttar. Och sen har vi då Isabella. Efter sin par på 16 så får hon gå före ledarinnan Filippa. Ja, det är ett strålande utslag och jag lider lite med Isabella Ramsey. Hon har inte fått till det på grinerna. Och här precis som Linda så gick Filippa Mörk lite för långt. Och puttar upp sig en bit men inte tillräckligt bra tror jag. Oj, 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 där kom den ju. Första börden för dagen för en kämpande Isabella. Det är nog för sent dessvärre, men ja, lite glad blir hon i alla fall. För att nu har hon fått sin börde och kanske... Ja, nu gör ju Filippa sin andra raka treputt och faktum är att det skiljer bara 3 slag nu. Och då ska vi komma ihåg att när de spelade tillsammans igår så tog... Då gjorde Isabella birdie på 18 och Filippa gjorde 6a så att vi får se. Nu är vi inne på 18. Det är ett väldigt lätt par 5 hål för spelarna för de kommer så långt fram på sina drivar utan det är andra slaget som är svårt och här har båda tjejerna missat sina andra slag genom att inte träffa green.
Och nu gör de exakt nästan samma sak. Och de går lite för långt. Det är lite besvärligare turer det här. Ja, den är lite kort. Och en svår parputt. Den var lite bättre och den ska väl vara mycket enklare än den som Linda har. Men ja då, Linda fixar sin par och Maja kommer att få par också, jag är ganska säker. Och då tillbaka till 18 där vi har ledarinnan. Hon leder med 3 slag och det är bara 1 hål kvar. Och hotet kommer härifrån och det här är alltså Isabel Wärhamsens andra slag. Hon har slagit ännu ett väldigt bra utslag. Hon har inga problem att nå, men det här är resultatet av hennes andra slag. Hon går förbi grin med mer än 40-50 meter. Och istället kan då Filippa bara lugnt, lugnt kanske spela fram sig och in på grin rent av. Men hon drar ner den i bunker lite grann. Men det är fortfarande helt lugnt. Båda spelarna spelar 2 slag var. Där den ena ligger spelbar och där den andra Isabella i det här fallet ligger ganska knepigt till. Mm, får inte tag i bollen. Den stannar en bit från grin och hon har en ny chip. Rullar vi lite tillbaka, ja, lite grann. Det är ett enklare läge nu när den rullar tillbaka några decimeter. Och sen då fjärde slaget nu för Isabella. Hon var inte nöjd med det heller. Var i och för sig helt okej. Okay. En enkel parputt och segern är klar. Och det är en fantastisk insats som gör Filippa Mörkona. Alltså spela 3 stycken tävlingar på damernas proffstour. Och vunnit 2. Det här är alltså andra segern. Hon vann i fjol i Flommen. Och Isabella, som jag trodde lite grann på, hon har helt enkelt haft en för dålig dag på grinna. Stort grattis! Oh, fantastisk seger! Aha, kul! Andra på 3 starter, hur är det möjligt? Mycket träning. Okej. Ja. Nu har du ju också vunnit. Jenny vann för inte så länge sedan. Kommer det bli lika stor firande för dig när du kommer hem? Jag hoppas det. Jag hoppas Jenny är hemma med tårta och så när hon kommer hem sen. För hon är borta nu. Men sen hoppas jag det. Toppen. Jag tänkte, du gjorde det väldigt jämnt här på slutet. Det blev skakigt. Varför då? Nej, alltså på slutet där, de sista 2 hålen där, jag hade lite fel längdkontroll. Första hålet så var jag väldigt kort. Då tänkte jag, ja men då drar jag till den på andra hålet för det var upp för det. Men ja, det var lite, jag var lite för stark helt enkelt. Vad var vinnareceptet annars? Nej, alltså bara fokusera på mig själv. Inte tänka så mycket på vad de andra gjorde. Bara, ja, försöka göra mitt bästa hela tiden. Vilken vinnare. 2 av 3, det är otroligt. Tack så jättemycket. Ja, här är vi slutställningen. Filippa Mörk alltså vinner med 3 slag för Linda Westberg. Isabella Ramsey tappar sin andra plats, kommer dela 3 tillsammans med Maja Stark. Jag vill också lyfta fram faktiskt Isabella Deilert som går -2 den tredje och sista rundan, tar sig upp till 7:e plats. I övrigt så hade Filippa Mörk, Linda Westberg, Maja Stark och Ellinor Haag alla -1. Ja, det var inte så länge sedan som Tegelberga Open anno 2018 tog slut, men så här brukar det se ut ganska snart efter att tävlingarna är slut. Det är alldeles tomt på golfbanan. Det har varit en fantastisk tävling tycker jag. Vi ska givetvis gratulera Filippa Mörk till en väldigt, väldigt imponerande seger. Det ska sägas och det ska understrykas. Också ett jättestort tack till Tegelberga som har arrangerat den här tävlingen på ett förträffligt sätt. Det är flera som ska tackas givetvis. Det finns sponsorer. Utan att nämna dem så är det också stort tack till dem givetvis för att man har gjort den här tävlingen möjlig och att den blev så bra. Nu väntar ju flera andra tävlingar, men som vi har berättat om lite grann, och det kommer ju vara många damtävlingar i Sverige, först i Norge den 21 maj och sedan alltså på Flommen och Ljunghus den 25 och 28 maj. Men närmast som vi ska tv-sända ifrån, det kommer att bli Fjällbacka Open som startar den 18 och 19 maj. Det ska bli spännande. Välkomna då!
Sändningen presenteras av